i mitt huvud. Kan du vara seriös nu och försöka göra bra videos här? Okej, hej hej! I den här videon har jag med Linnea, jag har alltid med mig någonting. jag har alltid med mig någon person för att jag känner mig lite otrygg här i början. I den här videon tänkte vi göra så här 10 saker vi stör oss på. Så jag har tagit 5 saker, eller jag har egentligen tagit 7. Och hon har också tagit 5 saker. Ja. Så vi tänkte börja säga de grejerna, vi tycker det är så kul att kolla på folk som klagar. Så vi tänkte klaga lite också. Alltså jag har lite så här sår och grejer i ansiktet, men tyvärr så får ni se dem. Men ja, jag är fläckig så det får ni inte göra. Vi är alltså för jävla jämfört med typ såhär Therese Lindgren, as perfekt. Kan du bara vara tyst? Jag tror du skulle slå mig. Okej, då börjar jag. Okej, nummer 1 som jag har skrivit, det är självsäkra människor. Alltså det är bra att man är självsäker och så, men det kommer till en gräns när man typ så här alltid tror att man är bäst och ska. Jag hatar självsäkra människor helt enkelt, som är för självsäkra och vet att de är bäst och tror att de är bäst. Och sen får de massa beröm av alla människor runt omkring och tror att de är ännu bättre, sen blir de ännu bättre på grejer. Och så egentligen är de fett dåliga. Alltså jag stör mig på folk som så här, skyndar sig på, in i tåget innan man hinner gå ut. Men du kan ju inte sitta och kolla ner i mobilen. Men jag vet inte hur jag ska förklara. Jag hatar när, du vet när man ska ut ur tåget vid en station och så ska massor av folk in innan man ens har gått ut. Man får typ så här panik, man bara fan, man bara, flytta på er, flytta på er, jag ska ut, jag, sen kan ni gå jag. Och alla andra. Och alla andra också, gud nu lät jag självisk. Jag har faktiskt en grej som är fett jävla, jag lovar att alla ni kommer att känna igen er här någon gång, bussar som gasar när man inte har hunnit sätta sig ner. Alltså för det första så man ut som en jävla Michael Jackson som bara och sen alltså det är alltid så här att de ska gasta så mycket så man måste liksom göra som en jävla apa och ta tag i alla grejer man ser och ibland så blir det ibland så ramlar man på någon som sitter på sätet, man bara förlåt men han kan inte köra. När man går på bussen och så är det typ fullt på bussen och sen så finns det typ en plats ledig och den som sitter liksom längst ut, man bara ursäkta, kan jag få komma förbi där? Ursäkta, jag ska bara sätta mig där inne. Man ska sätta sig i ens knä då och bara... Nej, men flytta och bara, de sitter så här. Ja, men de vet om att alla vill sitta där och de vågar inte flytta in för då kommer någon komma och sätta sig där. Man bara, men snälla någon, lilla jävla flodest, flytta på dig. Okej. Okay. Det här stelt är jag emellan varje klipp. Tystnaden som uppstår. Jag sitter så här som en hörsäck. Man behöver inte alltid vara perfekt hörni. Det har jag aldrig varit. Okej. När man möter på ett tjejgäng och alla bara typ vem fan är du och kollar upp och ner så här och typ så bitch lika asmycket. Sen så när man träffar på en av de tjejerna så här, när de sitter själv då vågar de knappt titta upp. Alltså de bara sitter och kollar typ så här mobilen och bara håller på med den så kollar de upp och så bara jag tror alltid att du ska slå mig. Hon är lite aggressiv ibland. Nej. Det är din tur. Okej. Det här är bland det värsta som... Bitch what? Det här är bland det värsta som finns. Och bli läggad och köpa en skit. Det händer alltid henne en så kort. Jag är ganska kort. Men ändå, bli läggad. Och så blir man det och så står en snygg kille bakom. Man bara... Jag är över 16. Alltså jag är 15. Jag är 16. 15? Jag är 17. Jag är snart 18. Hur många år måste man ha för att köpa energidricka? 15. Ja, då är det ändå väl att man vill lägga. Min lillasyrra är 15. Hej Ebba! Jag älskar Linnas lilla syster. Kommer någon ihåg när man köpte så här Red Rooster på Greenburn när man var liten? Man bara, allihopa. Okej. Min nummer 4 är folk som andas högt när man sover. Alltså jag vill bara... Det är samma sak som smaska. Alltså jag vill bara ta en kaktus och bara... Okej, men seriöst. Nej, men typ när man sitter så här, men typ nu, om Linnea skulle ha andats högt, vi skulle ha sagt till dig då? Du skulle slagit mig. Ja, det är det som är så himla hemskt med mig, för jag får verkligen panik såhär. Andas. Men det... Look at this. Okej, skit i det. Jag hatar folk som andas högt i alla fall. Eller jag hatar dem inte, men jag tycker det är jävligt jobbigt. Förlåt mig. Ska man förlåta henne? Ja, yes, ska man! Som typ, vi relaterar till en person. Gör vi? Nej, typ så här. När man frågar, bara, men hur gick det på provet? Eller så här, hur gick det? Bara, nej alltså, det gick åt helvete. Jag är inte nöjd, alltså det är inte bra. Och så bara,
Ja, men jag fick ett A. Man bara... Ja, och så sitter man med sitt E. Som vi sa i min förra video. Jag ska inte snacka om mina betyg, då kommer den här videon gå i konkurs. Och det här är det värsta som finns. När man sitter in public, alltså riktigt, och så är det någon runt omkring som pruttar. Och då sitter jag där och typ, då börjar jag så här kallsvettas. Så jag bara, är det jag som har pruttat? Så är det jag som har pruttat? Så bara, nej, det måste vara någon annan. Så bara tänker man så här, alla tror att det är jag, alla tror att det är jag. Så vill man bara springa därifrån. Oh my god, det är så pinsamt. Alltså det måste inte, det kan inte bara ha hänt mig. Snälla. Eller? Ja. När du pruttar så bara, who can it be? Och bara, marscher det. Who can it be? It can be a geting. Men Gudrun, hur mår du idag? Är det så att du känner att du behöver prata med mig så kan du göra det. Men gud. Twerk like that. Eller, oh my god. Oh my god. Kolla vad jag kan göra. Det visste ni inte va? Nej, nu. Inte många som vet sånt om mig. Jo, alla. Ja, det är du. Alla som känner dig. Nej, men lyssna. Det var inte, det var ett skoj. Det var ett prank. Alltså vet du vad jag gjorde? Oj, förlåt. Oh my fucking god. Man skärpa mig för det bra. Oh, det var inte så hårt. Nej, men det var på smalbenet. Jag fick typ ont i armen.